Hej! Den här filmen handlar om hur vi jobbar med digitalisering i Hylte kommun. Vi sätter alltid människan i fokus. Vårt mål är att arbeta för att alla ska må bra och trivas i Hylte kommun. Nora, vill du berätta hur vi jobbar? Ja visst. I Hylte utgår vi alltid från människors olika behov. Behov kan se olika ut utifrån individuella förutsättningar, både i samhället och i vår egen organisation. Ett behov är något som behöver förändras, som till exempel att stärka livskvalitet, effektivitet eller att jobba på ett smartare sätt. För att utgå från behov behöver vi först ta reda på vilka behov vi har. Det gör vi alltid genom en förstudie, som kan vara en kreativ workshop tillsammans med målgruppen och olika kompetenser från kommunens verksamheter, intervjuer, enkäter eller processkartläggning, samt en omvärldsspaning för att hålla oss uppdaterade med händelser, trender och erfarenheter som kan vara viktiga i vårt förändringsarbete. När förstudien är klar bestämmer vi hur vi ska gå vidare. Kan digitala redskap vara en möjliggörare? Ja eller nej? I projektfasen testar vi det digitala redskapet i praktiken tillsammans med målgruppen. Det är ju de som är de riktiga experterna på vad de behöver och hur förändringen bäst kan genomföras. Och sedan utvärderar vi om det digitala redskapet har visat önskat resultat och värde. Utifrån det tar vi sedan beslut om vi ska införa det digitala redskapet. Och vi delar med oss av våra kunskaper och erfarenheter. Det är så här vi jobbar med digitalisering i Hylte kommun. Häng med du också! Det här är en resa vi behöver göra tillsammans.